Och i dagens uppdrag ska vi fortsätta att jaga han som vi försökte få tag på förra gången. Sultan Görgülü. Och vi har lyckats få information om att han är på väg till Erkan i en fordonskonvoj. Han är på väg och ska fly landet. Gunslinger har under natten tagit sig över gränsen och satt upp en plats för förberett för eldöverfall vid en punkt som de kallar för Arne. När de har stoppat konvojen och säkrat våran VIP så kommer Super 64 som ligger i väntläge över en punkt som de som kallas för Sissi att flyga in och plocka upp våra trupper och våran gäst. Vårt jobb är att understödja med vapen. Och Roxette är våra prickskyttar. Roxettes jobb är att på bekvämt avstånd från Arne placera sig själva så att ni kan se punkten, ni kan se konvojen komma och ni kan kolla runt efter hot i närområdet. Jag skulle till exempel tippa på att det kan finnas hot på flygplatsen i form av luftvärn till exempel. Det kan också finnas, det finns till exempel också vehicle checkpoints som är bemannade av Görgülü-trogna trupper. Och de kan ju vara bra och så att säga mappa upp och ha koll på var de finns. För där kan det finnas fordon som kanske rycker ut när skiten träffar fläkten och ställer till problem. Och ni kan då, precis som förra gången, antingen bekämpa målen själva eller om ni tycker att ja, men den där jävla skitjipen, den kan ju en rednex eller en abba ta hand om och så talar ni om var den finns någonstans. För jag menar, kom ihåg att vi har de robotar vi har. Liksom. Operationen pågår inte tillräckligt länge för att vi ska kunna hålla på och ladda om och tanka om och sådär. Men vi ska försöka hålla oss till den lasten vi har. Så att Roxette har ju in alldeles 24 PV-robotar och sen attackraketer. Och Abba har ju totalt ja, också 24 PV-robotar. Så vi får använda dem vist. Och Abba Rednex, vårat jobb är att gå in över gränsen tillsammans med Super 64 och ta oss till Arne för att täcka Super 64s landning och upplockning och dess så att säga hemfärd. Så att om det är så att det kommer förstärkning i luften eller till marken så är det vårt jobb att sluta det. Och som ni har sett i texten så är kommer Gunslinger säga ordet kopparorm över radion när de slår till. Och det är också det klartecknet vi får för att gå in över gränsen och göra vårt jobb eller börja skjuta. Så inget skjutande eller så innan dess. För då kan det ju hända att vi skrämmer vårat mål och att han försvinner igen. Rednex är gunship-konfigurerade med minigans och rökraketerna. Och med rökraketerna kan ni då använda för att peka ut var mål som Abba eller Roxette får ge sig på finns. Rednex till samtliga flight. Ingenting som kan observeras i ett Arne som är slut. Roxette menar.
Allt luftförsvar är nedkämpat.
vägen norr om Arne. Eldupphör, skjut inte på helikoptern här nu. Eldupphör, skjut inte på helikopterna för att se att de värmar upp. Jag är visuellt på vart avfyrningen kommer ifrån. Jag går dit. Verkar som super träffat. Abba 1-1 träffade. Abba 1-1 går ner. Abba 1-1 är nere. Abba 3 nere eller kusten nedlandning, jag lever i alla fall. Rednex 1-3 på väg in på lägst där. Jag tror jag vet vart den där offsen kommer ifrån. Jag försöker komma på ett anfall. Avfyrning, avfyrning. Dunge på öppet ställ. Manpad. Det är igen luftvärnssystemet, det är en rebell med manpad. Vi går in och lär göra honom lite djup. Avvakta.
tiden, men de här bussarna, vad är det med dem? Nationalitet på personen som hoppat är okänd. Arsle ut och langa bullarna.
Ja, det där räknas som en solid upplockning. Du är klar att ta dig hem nu. Tråkig dag för turkiskt helikopterflyg. Två av deras fina pars nedskjutna av en UH-1 där och upplockning av deras lilla krigsfånge vid framför näsan på dem.